På promenadavstånd från järnvägsstationen i Lund hittar vi Ateljé Hårfager. Här klipper man både män och kvinnor, men under det senaste året har man börjat inrikta sig allt mer på hippa studenter. Anledningen är att man nyligen anställt en frisör från London som flyttat till Lund då hennes man fått arbete här. Hon är vass och hon lär nu upp de andra i salongen på de nya teknikerna från coola London. Ateljé Hårfager har rykte om sig att vara en rätt så bra, om inte riktigt excellent, frisersalong. Man har en trogen kundstock men skulle vilja nå den yngre generationen studenter i större utsträckning. De är goda frisörkunder för de lägger gärna sina studiebidrag på att se bra ut. Det ryktas dessutom att regeringen tänkt genomföra ett hårbidrag liknande rotavdraget under nästa år. Så nu är det dags att satsa på marknadsföring via sociala medier. Men hur ser sociala medienärvaron ut idag för Ateljé Hårfager? Ja, det finns en fanpage på Facebook och den har lika många likes som salongen har personal. Däremot har man anställt ägarens tonåriga son som håller på att uppdatera den något föråldrade hemsidan. Där planerar man bland annat att ha veckans bloggare.